Först och främst är det viktigt att slå fast att vänsterpartierna aldrig säger vad de egentligen menar vad gäller migrationspolitik. De gjorde det inte när de satt i regering, de gör det inte i opposition och de gör det inte i den här debatten. För låt oss börja med att titta på vilka det är som träffas av den här informationsplikten som den här debatten då egentligen handlar om. Det är personer som inte är flyktingar, inte har något skyddsbehov, inte har en egen försörjning eller uppehållstillstånd på grund av familjeanknytning. Och de är definitivt inte papperslösa, så som Annika Hirvonen påstår. Alla de här personerna har fått papper, och på de papperna så står det du ska lämna landet. Det är personer som helt och hållet saknar skäl till att vistas här och som enkelt kan återvända hem på ett säkert och ordnat sätt och vars barn i de allra flesta fall kan fortsätta sin skolgång i hemlandet. Det är också viktigt att understryka att informationsplikt inte är något nytt inom svensk rätt. Det finns en lång rad situationer när personal inom exempelvis skola och sjukvård har en skyldighet att anmäla missförhållanden till andra myndigheter. Exempelvis så måste en läkare anmäla patienter vars hälsotillstånd gör dem olämpliga för att inneha ett körkort. Och skolpersonal måste anmäla om man misstänker att barn far illa. Förslagen är varken ovanliga eller kontroversiella i jämförbara länder i vårt närområde. Och det är inte bara vi som förstår det. De protester som man ofta tar upp i de här sammanhangen och som har organiserats i närheten av Sveriges riksdag, de är ganska uppenbart orkestrerade av vänsterpartierna själva. Det finns ungefär 335 000 personer som jobbar inom skola, vård och omsorg bara i Stockholms län. Och av dem då så var det ett par hundra personer som valde att protestera mot förslaget här utanför. Om de nu verkligen jobbar där, vi har ju ingen aning om vilka de här personerna egentligen är. Sammantaget är det rätt uppenbart att de allra flesta som utför de här yrkena inte låter sig luras av Annika Hirvonen och company. Så vad är det vänstern egentligen vill? Ja, den fasad som de ställer upp i den här debatten, omtanke om barn, är naturligtvis bara en fasad. Det bästa, både för de här barnen och deras föräldrar, är ju naturligtvis att man inte bor kvar illegalt i Sverige. Det är ju fullständigt uppenbart. Det är ju så naturligtvis, fru talman, att ju fler förmåner och rättigheter som tillkommer personer som vistas illegalt, ju fler kommer att bosätta sig här illegalt. Det är fullständigt uppenbart. Fler personer kommer att utnyttjas för lågavlönat svartarbete. Fler kommer att behöva begå brott för att försörja sig. Fler barn kommer att halka efter skolgången i sina hemländer. Vad den här debatten egentligen handlar om, det är att vänsterpartierna aldrig egentligen har accepterat tanken på en reglerad invandring. Det vill säga att Sverige inte är en slags utlänningsrättslig frizon där vem som helst kan bosätta sig av vilken anledning som helst. Vänsterpartierna har aldrig accepterat detta, de gör det inte nu, och det är det här handlar om. De försöker underminera den reglerade invandringen på det sätt som de kan. Tack, fru talman.